Att passera torrskodd över en å ligger i mångas intresse. Och så har det varit i tusentals år. Bävån passerades historiskt genom att man vadade över denna vid Vabacken, där den var grund nog för att kunna vadas över. Bävån var ju en farlig å med alla vattenfall och många bävade för att passera denna, därav namnet Bäve. Vi börjar i väster och tar oss österut. Från en bro i väster till en bro i öster. På 1930-talet drabbades Uddevalla hårt av den ekonomiska världsdepressionen. Och till följd av denna inträffade bland annat Krügerkraschen. Och när tändstickskungens kungarike föll så kom även tändsticksfabriken Uddevalla att dras med. 1938 försvann denna och Uddevalla behövde ett stödpaket och fick ett sådant i form av industrin Junohus. Dessa monteringsfärdiga hus ser vi ett antal av i Uddevalla idag, bland annat på Haganevägen. Det har ett samband med egnahemsrörelsen, folkrörelsen som verkade för ett bättre boende för arbetare under 1800-talets slut och större delen av 1900-talet. Från början skulle rörelsen motverka emigrationen till Amerika genom att förbättra arbetarnas förhållanden på hemmaplan. Många städer i Sverige präglades då av trångboddhet och dåliga boendeförhållanden. Nu ville man inte minst från socialdemokratisk sida genom lån och lagstiftning genomföra folkhemstanken och se till att familjer kunde flytta ut till egna hus och inte behöva köpa både huset och tomten och betala allt på en gång. Monteringsfärdiga hus sänkte avsevärt kostnaden och skapade trädgårdsstäder och en sundare stad för barnen att växa upp i. Fabriken Junohus krävde järnvägsanslutning för att kunna fungera. Och för att få fram denna över Bävån byggdes Västerbron som stod klar 1939. Som en bro för både järnvägstrafik och vägtrafik. Industrispåret anslöt då till Uddevalla hamnstation. Västerbron blev med tiden allt viktigare för att leda den växande trafiken över Västerlånggatan och Göteborgsvägen istället för över Drottninggatorna och Järnbron som var den gamla vägen. Västerbron, den har senare på 1960-talet breddats och i slutet av 1970-talet byggdes bron som finns på platsen idag, Nya Västerbron. Nästan dubbelt så bred som den gamla och utan järnvägsspår. Så inte längre några hustransporter på järnväg över denna bro inte. Men en och annan husvagn dras nog sommartid över bron i alla fall. Järn är rejäla saker. Sten också. Först kom ju stenåldern, sedan bronsåldern och sist järnåldern. Här låg en gång i tiden en valvbro av sten som stod klar 1810. Valvet var högt för att båtar skulle kunna passera under bron. Men den ställde säkert till det för landsvägstransporter med hästar som fick kämpa med att dra vagnar uppför och nerför över denna höga valvbro. Så hästarna måste ha varit glada 1884 då stenbron ersattes av järnbron som var en plan och fin bro utan valv. Järnbron tillverkades av Göteborgs mekaniska verkstad som vi ju senare har lärt känna som Götaverken. Notera dock för ordningens skull att det aldrig fanns någon bro av brons, någon bronsbro mellan stenbron och järnbron, utan järnbron ersatte stenbron direkt. Järnbron blev en viktig förbindelse mellan Uddevallas bägge Drottninggator och 1931 breddades bron för bilismens skull. Bron fick då gångbanor på utsidan av bron. Gångbanor som blev kvar till 1986 då dessa togs bort och bron återställdes till ursprungsskicket samtidigt som biltrafiken över bron försvann. Idag är järnbron en trevlig och lugn bro för fotgängare och cyklister där det idag går fint att slå sig ner en stund på en bänk.
en bra järnbro som denna håller länge till. Det är även trevligt att lindarna längs ån ännu står där, och det har stått här sedan 1845. Lindarna ser dock lite kala ut. Det gör sig kanske bättre i sin gröna sommarskrud än i denna kala vinterskrud. Här är det trevligt att historien har dröjt sig kvar. Men det är skönt att historien med alla kvinnor som under svåra förhållanden året om tvättade sina familjers tvätt i ån, liggande på klappbryggor, klappande med klappträn och sköljde i det vinterligt iskalla åvattnet. Nästa bro är den Hanssonska bron. Det var grosshandlaren Ludvig Hansson som bekostade bron, då han ville ha en genväg till banken när han gick till denna med dagskassan från affären på andra sidan ån. Han fick dock aldrig själv gå över bron och ta genvägen, då han dog 2 år innan bron stod färdig 1934. Träbron är av betong. Det låter en aning konstigt, men så är det, och så har det varit sedan 1957. Denna betongbro ersatte då en bro av trä med detta inarbetade namn. En bro som hade legat här i 118 år, men som blev otillräcklig främst för den tyngre trafiken. Den gamla träbron ersatte förresten en ännu äldre träbro, och den gamla träbron som revs 1957 var faktiskt ny när Almqvist skrev sin berömda kortroman Det går an 1838. Här känner man historiens vingslag. Betongbron idag kallas alltjämt Träbron, och tanken att byta namn på bron till Kungsbron, som fanns under det sena 1960-talet, blev dock aldrig verklighet. Det är kanske tryggast att korsa Bäveån på denna gångbro som har legat här i Stadsparken sedan 1961. Eller kanske det är bättre att ta Österbron ändå. Här vid Varbacken, känd för Varbackens skola, som dock inte har varit skola på decennier. Här någonstans lär det ha varit lämpligt att varda över Bäveån. Något som vi varken bör eller behöver göra idag, när det finns så många broar att välja på. Broar binder ju människor samman, till skillnad mot murar som stänger ute dem. Så det kan nog aldrig bli för många broar i en stad. Så ägna broarna en tanke nästa gång du torrskodd passerar över Bäveån.